Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på åtminstone 3 kortfilmer, kanske fler. Vi får se. Vi ska kolla på så många så att vi har till att göra 3 recensioner. Så mycket ska vi göra. Börja med Figgens. Nu har ju också Figgen varit dum nog och typ så här sagt åt oss att göra det. Mm, så att det är hans egna fel. Han ville ha någon slags kanalsamarbete. Du, jag är klar nu för att åka. Okej. Okay. Så att, möter du mig där ute eller? Undrar om det är dubbat kanske. Ja, hur svårt var det att spela in på platsen? Antagligen så var det så mycket eko. Får då den här typiska nybörjarmissen bara. Vi måste visa hur de går hela vägen från punkt A till punkt B. Annars vet man inte att de har gått den vägen. Nej, precis. Jag gillar lilla touchen med skit på linsen också. Det är också en grej vi använder mycket i våra filmer. Ja, men det är ett fint stillbara, känner jag. Det roliga är att det här är ju nästan identiskt med Felix i naturen, eller det är 7 eller någonting. Ja, jo. Där är till och med, det är ju inte Björne som går i bakgrunden, men där är en snubbe som går i bakgrunden. Mm. Och en nallebjörn är med i samma avsnitt. Det är lite varann och snott ifrån. Så detta kan man klippa ut och lägga in i en sån här inspirerande så här träningsvideo. Japp. Om du bara tror på dig själv. Men det jag inte visste var att det här bruna, äckliga vattnet har förgiftat. Vem kunde ha trott det alltså? Ja, undrar om den lades till i efterhand. Nej, så den skiten bara gör så. Det blåste lite. Gladiator-referensen. Jo, tänkte jag också. Shit, vilket bra paintblod. Och vad roligt! Det är perfekt. Det är lite bättre blod. Mellan de här scenerna så blir ju paint nedlagt. Växte en jävla hockeyfrilla sen det förra klippet bara. Har han ens kvar den röda nu? Han är inte borta där igen. Och då försvann fåglarna också. Då försvann innan. Där har Björnes magasin. Det är den bästa biten det hela. Riktigt bra skämt där. Så det var Figgen och den stora Pokémon Go-expeditionen. Han körde ganska lite Pokémon Go. För att ha Pokémon Go i titeln, det var säkert bara clickbait. Va? Det var ju när Pokémon Go var som störst. Så. Ja, den här kommer ju definitivt gå att säga en hel del om. Det kommer det göra. Mycket av problemen är ju såna här nybörjarproblem som vi själva känner till liksom utan och innan i och med att vi har gjort liknande filmer när vi var yngre liksom. Vilka skulle vi ta nu då? Escape. Ska vi ta Escape? Jag har sett lite av denna och det är typ, alltså det är nästan sämre än 15D i mitt liv. Det låter bra alltså. Ska vi kolla nu, vem fan är mobbad nu? Alltså alla ser ut som jävla mobbar. Det blir fest ikväll, fest! Har du hört på maken? En fest! Det är som att det är solförmörkelse eller någonting. Det händer bara en gång varje århundrade. Men ikväll måste jag vara med familjen. Du skulle ju också följa med. Men det var ju innan. Detta är konflikten. Alltså. Detta är the breakup liksom. Han vet inte vad han missar alltså. Nej. Kolla på livestreamen. Näktergalen kanske med den skönsjung omskrivna fågeln sydnäktergalen. Som i de engelska texterna. Han kommer bli en seriemördare. den blicken. Verkligen. Ja, men kom igen, lägg upp den. Hur skulle man inte kunna nätmobba honom? Ja, precis. You're lying, I nearly hit you. Nektargal, det var ju det de nämnde på nämnde på lektionen. Lyssnar de på lektionen? Vad fan är det för skit? Det är den personen som borde mobbas. Det är kanske ett effektivt sätt att lära sig grejer. Liksom, ta grejer man hör på lektionen och använder för att mobba folk. Faktiskt. Då fastnar det liksom. Borde de introducera i skolan? Jag. Mm. Ni har ju varit ihop jämt. Men om de nu har varit tillsammans så jävla länge, var det det som lilla som krävdes? Deras svarande måste vara ett jävligt bräckligt. Ja. Alltså. Så vill du inte gå på en fest? Nej, då ska jag mobba ihjäl dig. Ja, men för helvete. Alltså detta är ju, vi är fucking genier. Ja. Mobbing är ju okej, så länge det är roligt. Så länge det är kul för de som mobbar liksom. Ja. Har alla i hela klassen sett bilden samtidigt? Så de vet hur de ska reagera. Ja, visste de att han också hade fått en näsa? Ja. Jag vet att det är kul att mobba Anton, men kom igen. Fokusera lite nu. Kom igen nu Felix, sluta. Den ska användas. Alltså så mycket skit att lyckas trycka in på den korta tiden. Noll tolerans mot mobbing. Mm-hmm. Tack för att ni finns. Ett bra syfte till att ni finns, men, men vad fan var det här? Det är ju en bra tanke. Ja. Men ni gör ingenting bra med det. Kolla vad det finns mer på deras kanal. Kanske har mer guld. Vänta. Prisbelönta filmer, Escape och autografen. Vänta. Det kan inte vara Escape som är prisbelönt. Vilket pris har den vunnit? Den vann en Oscar för bästa nätmobbingfilm. Vi tar autografen, deras andra film, innan vi kollar på Darwins teori.
Jag hade massor av vänner. Och sen plötsligt bara ändrades allting. Jag var med i en nolltolerans mot mobbingfilm. Sen försvann alla mina vänner. Man kan också kalla dem för donuts. Okej, det här är en bra föreläsning. Alltså. Fortsätt berätta du så kommer jag strax. Jag ska ju betygsätta det här men jag behöver inte se det. Bara ge mig en donut så får du ha. Kolla, jag fick Idol-Sammys autograf! Shit, Idol-Sammy. Man har glömt vid det här laget. Ja. Så presentationen har fortsatt med att hon bara käkar upp alla munkarna. Det där är bara någon random kille som har hittat på gatan. Så lame du är. Du är kär i honom. Jag är inte. Just den här situationen som de har med detta, det är så vanligt problem. Att de träffar Idol-Sammy och blir utstötta. Ja, träffar en av de här 4000 idolvinnarna. Det finns ju en i varje småstad. Så det har blivit ett normalt problem liksom. Ja. Hej, låsas min tidning. Kan du sluta prata om den där Sammy hela tiden? Du borde kanske bli tillsammans med någon. Ja, för att chans på Tobbe. Eller Adam. Eller sätta linet. Bara ta någon, kom igen! Kvitta vem fan det är! Första bästa! Den här är bara så jävla konstig. Och så den där freeze framesen. Det är typ såhär, slut på det här kapitlet. Ja, nu tar vi en paus här. Nu ska vi prata om vad som precis hände. Det kan vara att det. Så är det de har gjort liksom bara. Mm. Det har alltid funnits 6 platser vid vårt kompisbord. Men just idag så fick inte jag plats. Vänta lite nu här. Lite här ihop. Ska det vara att hon har blivit utesluten just nu? Vem är det då som har blivit insläppt? Jag menar, ingen får plats vid bordet. Nej. Det får inte plats någon till. Eller så har de alltid suttit såhär. Så det är ingen skillnad. Jag vet inte det var till. Hon har bara alltid varit utsläppt men inte fattat det innan. Ja. Det var som att hon typ såhär tyckte att hennes egna spott smakade äckligt. Ja. När jag gick i gymnasiet, där serverade de bara alltså spott rent. Det var inte... Soppan på fredag var bara... Det var typ såhär... Nu har personalen stått och harklat sig en hel vecka här. Nu ska jag ha soppa. Ät nu och var nöjda. Och det var det man såg fram emot. Resten av veckan var det värre. Veckans höjdpunkt. Där som vi hade vår så här, matsal var typ utnämnd till en av de sämsta... I, om inte Sverige, så i alla fall Skåne. Sämsta skolmat. Det kan ju också ha varit ett rykte som folk började sprida för att... För att det verkade sannolikt. Precis. Men det kan verkligen ha stämt. Ser hon inte de stora loskorna? Är ju så avtrubbade vid laget av all brismat va? Så det här är inget konstigt att få tagit. Jag brukar ju käka mitt egna spott ibland. Vissa avsnitt sen. Vad skulle du gjort? Jag skulle spottat dig i den. Fråga klassen som kollar på denna bas. Hur många skulle spotta att alla bara jojo? Så hon är ju avundsjuk bara för att hon inte fick träffa Sammy. Och det är ju det som är problemet. Hon borde få träffat honom istället för den här jävla töntjejen. Den här videon är riktad direkt till Idol Sammy. Ja. Du borde träffat alla de här unga. Inte bara en av dem. Det är sånt som händer då, fattar du väl? Mm. Vad skulle vi diskutera här nu då? Skulle det också gått den här sträckan? Jag har nog tagit till vänster i korridoren när jag var på stället. Ännu ett mästerverk från nolltolerans mot mobbinguniversumet. Darwins teori kör vi nu då. Ja. Den här filmen är jättetuff. Samarbetet både med Tuff och Albi Tuff. Jävlar ja. Och ritade in sig på det han verkligen ville lära sig. Nämligen evolutionshistoria. Fast var det ens ett ämne? Var det han som typ så här kom på teorin? Ja precis. Inte uppfann evolution. Men han alltså, kom på själva teorin om det. Jag tror Movie Maker Sway har gjort sin research här bara. Så ska jag inte ifrågasätta nu alltså. Ja, okay. Det man kan lära sig av Darwin det är att man ska inte mobbas. Alltså vad fan. Oh. Alla tjejerna. De vill ha mig. Okej, okay, någon har hittat sån här snubbes videodagbok och bara klippt ihop det till en film. Det är han själv som har gjort det. Ja. Jävla fet hockeyfrilla. Alltså den går inte att slå alltså. Det är ju det att hade han gått i min klass va? Mm. Alla hade ju dyrkat han som en gud. Ja, ja. På grund av den hockeyfrillan. Jag har varit mobbad så länge jag minns. Det är alltid så att de starka vinner. Jag tillhör de svaga. Så det i början var alltså så han ville att han skulle vara. Han ville alltså ha den här hockeyfrillan. Men i verkligheten så är han mobbad och med American History X. Verkar så, ja. Antagligen så är det bara hon här inne. Det kanske är helt fel, kanske visar det klassrummet nu. Nej, det gör de. Okay. Där förstördes din Darwins teori. Ja. Men nu har han hockeyfrilla. Det kanske finns någon djup mening med att han har hockeyfrilla i vissa scener och vissa inte. Men nej, har han inte. Jag var på Grönan 54 gånger. Bara det här året. Det är som att jag skulle imponera på alla liksom. Har ni varit i Göteborg? Jag har aldrig varit där, men... Jag har varit på Grönan. Hallå, kan vi inte gå till kafeterian nu innan de stänger? Har du inte fått tillräckligt med godis än? Vi vet ju alla hur mycket godis hon käkar eller vad. Ja, precis. Det verkar som om den nya killen är lagad på din tjej. Han snackar ju bara med Simon.
Måste ni inte prata om killar hela tiden? Kan ni inte prata om godis istället? Jag är ju, det är min karaktärsdag. Det är jag gillar. Och nu har han hockeyfrillan. Alltså, den kommer att gå. Alltså. Han är på dåligt humör så får han hockeyfrillan. Vad har han gjort? Din existens är provocerande. Något lilla syster med också. Kolla, kolla, Filip. Mobbad han är. Regissören gav honom så här direktivet. Ja. Säg någonting som du tänker dig att så här mobbar skulle säga. Ja. Kolla, kolla, mobbar han är här. Jag vet att vi ska lyssna på den meddelandet som jag fick av Alex. Precis innan han... Jag pallar inte. Han dödar sig själv. Ska vi se den sista också då? Min vän ensamheten. Vad fin du var i håret då. Ska du fucking döda henne? Vad håller hon på med? Ge henne hjärnskott. Det här är ett skolarbete. Får vi veta om han vill göra det då? Ja, man kan göra något som inte känns. Som att vi typ såhär bara krossar dem totalt. Typ. Doktorn där grejen i början var jävligt rolig. Väldigt stark inledning. Uh-huh. Men vill du följa med på soldansen ikväll? Vi ska hälsa solandarna välkomna! Det var... en tokig hippie. Alltså vad händer? Hur ska vi hälsa solandarna välkomna? Flashbacken har blivit slagen. The fuck? Åh nej! Det här går lite väl snabbt, alltså, ta det lugnt. De som har gjort den här filmen gillar Paramore väldigt mycket. Båda låtarna som varit med hittills har varit Paramore. Det är som standard, jag ska vara med i alla sådana här filmer man har. Oh, standardlösningen, jag skär mig. Men jag tror det handlar mycket om just det att det är en alltså rent visuellt effektiv grej. Jo. För att förmedla vad som säger smärtan så här liksom. Här kommer det verkligen från ingenstans. Ja, sätt igång en Paramore-låt och färdar lite direkt. Tallriken. Det är ingen mat på tallriken. Det är inte mat på någon tallriken. Det är typ som den, alltså Kajsa, sån film. Ja, just det. Vi lade in köttbullar på i efterhand. Min syster skulle göra typ en sån här film. Yep. Och så hade de typ så här en scen där de skulle sitta och äta. Och de hade ingen mat där. Min syster bad oss hjälpa till att klippa den. Mm. Så vi klippte in så här köttbullar i efterhand. Skulle du bara kunna recensera den i en sån här? Om den finns kvar. Om de går med på det. Ja, jag får fråga. Då får vi vara okej med att vi gör. Men ja. För det är lite kul. Alltså vi har ju typ gjort en sån här film. Vi har varit med och gjort en sån här film. Ja, faktiskt. Alltså en sån här typisk antimobbingfilm. Fan vad ful du är. Vad är ni på med? Solandarna kommer ju inte bli glada. Kommer solstråle från himlen. Ja. Ja. Dejk säger rätt mycket där också. Ja. Den är lite mer tveksam om man ska faktiskt göra den eller inte. Jo, den kan ju vara med i första intrycket, men alltså, den är ju rolig. Det är... Ja, man får ju framhäva det liksom. Det var det. Hittar ni några sådana här filmer som ni vill att vi ska recensera så skicka väldigt gärna länkar till dem. Så ses vi i nästa video. Hej då.